är besviken. Eller vad säger man? Att du ej fick komma. Årets bästa klassiker. Applåder! Det här kan jag inte. Vad tycker du min allsång? Det är bra. Natt i månens sken. Jag satt där en varm kväll och drack öl tillsammans med KV-pynnen. Hans bror, ja, han var också la-la. Och han säger till dig ingår kaffet sommarnatt och ölet är bubblar som månen ler och min tröja den hänger där bak efter allt svett efter min finansång. Boo! Det kan jag inte. Nej, byt. Det är bara skit. Hej! Jag heter Alexander, jag är jävligt full, men jag bjuder på mig själv. Skål! Alex, För 100 likes på Facebook. lilla gumman. Lyssna nu. Gunilla är ganska fin. Hon dricker vin och öl. Hon har allt man önskar. Där bak och där fram. Det värsta utav allt, det är att hon gillar ej min kuk. Jag gör allt för att raka och för att göra henne nöjd. Men det värsta utav allt, det är att Gunilla, hon gråter mest. Så därför hyr hon in Lennart för att piffa upp min fest. Och hon säger: hej Lennart, vill du ligga med mig? Ja visst kan jag det i månens sken. Men kryper solen fram så räknar sig vårt knull ibland. Och sen en sak till, det är att min bror Egon vill vara med. Han kommer ju ganska snart när han knullar där fram. Så därför vill jag satsa det bort, för då tar det minst en kvart. Så därför vill jag hylla en kompis som alltid har funnits där för mig. Det är ju Kevin och Kove. Tillsammans är ni underbara. Så vill du ligga med mig ikväll? Punkt slut.